tänkte börja med Tidas Hall of Fame. Så här såg det ut när min morfar spelade fotboll i landslaget och skulle till Ryssland. Det är 1913. Då var han och spelade fotboll där. Det är sådana grejer som vi kommer ha på det här Hall of Fame i tiden. Det finns ju mängder av intressanta personer som har passerat tiden. Jag har en fråga till, om det är någon som känner till, James Hollingworth. Han gjorde en låt som heter Älgarna demonstrerar. Jag vet att han bor i Stockholm någonstans, men jag skulle vilja ha tag i, för att det var någon som påstod att han eventuellt också hade haft med tiden att göra. Jag har ju jättemånga musikfolk som har med tiden att göra. Gerson, en av de stora låtskrivarna till exempel. Där hans morfar drev en räpfarm. Det är många härliga minnen. Jag vill ha bilder också på den stora gatan i tiden. Nere mot det kaféet som jag jobbar med, som har varit i över 70 år. Över 70 år, det är inte klokt. Jag tänkte göra en jävligt fräck teckning på hur det såg ut på den tiden. När det var en 7-8 livsmedelsbutiker, en 4 konditorier och så vidare och så vidare. Det var inte klokt. 700 invånare. Jag tror att Tidan är det mest kända samhället genom tiderna. Eller kändistätaste, rättare sagt. Samhället genom tiderna. Så många kändisar i alla kategorier. Det finns inte möjligt att det finns någon annan. Men vi får ut det sen tävling, får vi se. Är det någon som har någon information om Speedway-killarna i tiden som var landslaget i stort sett 5-6 stycken? Så är det jättebra. Aspensson och de har jag koll på. Nisse Tidan, Johansson på fotboll och hans bror. Ja, de har jag koll på faktiskt, så det är inte något problem. Men Alexander Charles gärna bilder på. Jag har pratat med henne också, så hon kommer säkert att skicka. Ja, vad ska vi börja med idag? Jo, vi börjar med det som är så tråkigt. Det är att man håller på hela tiden. Och är negativa innan någon har gjort någonting. Jag kan hålla med om att kommer man och sänker bensinpriset med 1 krona. När man lovar 5-6 kronor, då är det ju bedrövligt. Då är det samma lögner som det alltid har varit i politiken. Sådana grejer måste man sluta med. Däremot så förstår jag inte att man kan kritisera elförbättringarna som har skett i 2 delar av Sverige. Och när man ser då priset som var nu i Norrland och övriga Sverige, så är det ju, skiljer det på 1 krona. 48 öre tror jag det var i Norrland förra veckan. Och i övriga Sverige så var det nästan 2 kronor. Så det är ju självklart att det är södra Sverige som ska ha de här extra pengarna som man måste dela ut för att företagen ska klara sig. Så det förstår jag inte att man diskuterar. Sen ser man ju andra. Migrationsverket hade åsikter om flyktingpolitiken som inte Socialdemokraterna ens hade något emot. De har ju också insett verkligheten att det här går ju inte längre. Organisationer kommer ut och pratar i deras egen sak. Att få dela ut svenskarnas pengar. Ofta pengar som vi måste ha i Sverige för att klara välfärden någorlunda. Och de sämst ställda. Vi har en jättemånga fattiga i Sverige. Och inte minst invandrare som vi har lovat guld och gröna skogar och sen inte kan hålla. Jag förstår inte de här journalisterna som bara letar fel. Och pratar naturligtvis med sådana människor som har samma uppfattning som de själva. De söker ju upp de här negativa personerna i Sverige. Låt dem komma och gå igenom riksdagen åtminstone året ut. Har de inte gjort det de har sagt och lovat, då kan vi börja diskutera. Och det ska vi göra här på kanalen, det kan jag lova. Vi är inte någon som marknadsför någon speciell inriktning. Vi vill marknadsföra förslag som är bra för Sverige och för invånarna i Sverige. Nu är det bra att man har fattat ett beslut att hjälpa Ukraina ytterligare med vapen som de har frågat efter länge. Tycker jag är jättebra. Men det måste gå undan, säger jag bara. Jag tittade på Robinson igår faktiskt, och tyvärr så håller ju inte den här tjejen. Den dramatiska delen. Hon kan göra saker och ting och få det att flyta. Men hon har inte den dramatiska rösten som fordras.
Så det blir spännande. Tyvärr, måste jag säga. Det är synd. Övergår de med vad överlägsna faktiskt. Så att ska man inte tappa tittare ordentligt så får man nog göra om det ordentligt. Ja, sen hade ju då LKAB gått ut och pratat och klagat på kärnkraften, att man bara pratar kärnkraft. Jag har inte hört regeringen bara prata om kärnkraft. Jag har hört regeringen säga vi ska satsa på alla slag som kan ge el. Kärnkraften är jätteviktiga för att där kommer vi inte vara beroende av väder och vind. Det är vad man sagt. Jag förstår inte hur företagsledare kan förvanska så enormt. Och jag hörde nu från Barsebäck att de var ju tända på 1000 och får riktlinjerna nu som håller över perioder. Så att de kan sätta igång och planera det här. Men det ser inte förvåna mig om det är massa kritik mot det innan så ingen vågar göra någonting av det skälet. Att det försvinner bort efter ett tag. Jag såg också Qatar som vi då inte sagt nej till. Som vanligt i Sverige vi fegar. Där får inte tjejerna spela fotboll. För då får man inte gifta sig. Eller man får problem att gifta sig. Det var ett straff som är enormt. De blir förkastade helt enkelt. Att deras levande är inte tillräckligt religiöst. Och det landet har vi gett ett fotbollsmästerskap. Det är inte nog med att gästarbetarna har dött på löpande band. Och ingen har reagerat. Utan även sådana här saker. Jämställdheten i det här landet är ju lika med noll. Men Sverige som sagt var. Likadant Nobelstiftelsen som utesluter Jimmy Åkesson. Han har i och för sig inte varit så intresserad att gå i och för sig. Men principen att bjuda in folk från Iran. Och inte Åkesson. Det säger väl allt. Det är konstigt att de inte har bjudit in Putin också. Det är ungefär den kriteriet man har. Den är överste prästen som sitter där för PK-samhället i Stockholm. Det är inte klokt att de får hålla på. Det är sjukt alltså. Ja, nu mitt älskade Degerfors tog poäng igen. 9:e matchen i rad. Inte förlorat en poäng. Aldrig förlorat. Det tycker jag är fantastiskt. Hoppas de klarar det sista också. Nu behöver en poäng för att klara sig. Slippa kvala. Nu tror jag att de vinner över Öster i kval. Det måste jag tro. Det tror jag även att det andra laget som slåss om den här placeringen. Varberg kommer att klara. De är lite sämre där under. Jag ser ju bara på mitt sjunde AIK. Min gamla klubb var ju nära att lyckas bli ett av lagen upp. Att de minst får kvala upp. Så att, men jag tvivlar på att de är i den paritet som de lagen ifrån allsvenskan är. Det tror jag inte. Så jag tror att Degerfors kan sova lugnt. Jag har försökt att få tag i Degerfors chefen. Jag har inte lyckats så jag tänkte erbjuda mina tjänster i sista matchen. Ja. Visst är det skönt att jag läser skadatidningen idag. Om återigen det här. Pengarna som vi inte har som vi ska ge bort tycker vissa organisationer. Alltså varför kan de inte värna oss svenska fattiglappar? Som inte har pengar för de som inte ens kan äta ordentligt. Nej. Hela världen är viktigare än just det. Men det är väl bara för att de själva jobbar i det här sammanhanget. Det är ofta de människorna som uttalar sig. Jag är så trött på det här hela tiden. Och det här med att det är förfärligt nu att man sänker bidragen och så vidare till folk som aldrig har jobbat i överhuvudtaget i hela sitt liv. Det tycker en del är för fruktansvärt. Jag förstår inte hur man tänker. Det går an att ha de tankarna när man inte själv betalar. Och det är ofta så. Det är ungefär som kritiken mot de stora företagen som utnyttjar arbetskraft för att få fram billiga varor. Det är ingen som har pratat om att man ska bojkotta de här som säljer de billiga varorna som tas fram på det sättet. Rent slavliknande. Sen ser man ju den här kritiken som jag vet SD haft. Och det är fog för det faktiskt.
journalister som har förutfattade meningar. Nu var det en journalist på TV4 som hade skrivit i sitt blogg att han skulle intervjua någon, Ebba Släbba. Och sen så förklarade bort det här så jäkla korkat, så det var nästan en klass med det som hände i Norrtälje. Det är han som ska svara på frågan varför man höjde sin lön med 30% och blev svarslös i 28 sekunder. Det måste ju gå till historien som det värsta övertrampet någonsin. Det visar bara hur infekterat och sjukt det var egentligen. Men det här att journalister, de har förutfattade meningar inne. De har bestämt åsikt. Ofta är det på vänsterkanten. Det är inte klokt att det får förekomma. Att man inte ställer hårdare krav på att man är objektiv. Det är inte klokt. Där stängs man inte av ifrån någon kanal precis. När man inte är objektiv. Visst är det sjukt alltså att man i Sverige kan inte få viss medicin. Utan man får åka på den svarta marknaden. I Europa, Norge. Och köpa medicin som folk behöver för att överleva. Det är Sverige. Det är samma Sverige som tycker vi ser bort ännu mer pengar. Det är Sverige. Då hör man inte de här rösterna. Som där man inte har några pengar. Ja, vi såg klädkedjorna. Tror jag kommer få jätteproblem. Indiska var första nu. Nu har jag haft problem i många år. Och jag kände ju familjen som ägde det. De kämpade hårt. Men jag tror att det är många kedjeföretag nu som kommer att få problem. Det blir några stora som kommer klara sig. Men det kommer slå hårt nu framöver. Jo. Min kära David Bas på Expressen har gjort en avslöjande nu igen som vanligt. Han avslöjar vissa och går hårt åt och gör det jättebra. Men när det gäller att avslöja Centerpartiets rötter i nazistkretsar, då var han inte intresserad. Det visar bara hur objektiva de är. Då hänvisar de bara till att det är så gammalt så det är ointressant. Det är inte alls ointressant. När ett parti aggressivt anklagar ett annat för att ha nazistiska bakgrunder. Ett parti som verkligen var nazistiskt. Jag anklagar inte de som sitter i Centerpartiet idag, för jag känner jättemånga jättetrevliga människor. Jag vet att man gjorde det av ett skäl att man nästan var tvungen på den tiden. Men kom inte anklaga andra. Jag har inte något stort hopp att Center kommer att göra rätt denna gång. När de hittade en ny partiledare. Hatt kunde man ha plockat in. För hon hade blivit en helt annan typ. Än vad Annie Lööf var. Jag menar, jag förstår inte varför inte David Bas har avslöjat alla intriger som har varit på kansliet. Inom Centern. Det 15-20 har slutat. Inget. Det är han inte intresserad av. Bara det som passar in i hans värld. Då är han väldigt intresserad. Och kör hårt. Han avstår ju den här SD-tjejen som naturligtvis skulle uteslutas i 180. Man tror inte det finns sådana människor utav. Men det gör det. Det finns för många tyvärr. Jag vet att vårt parti hade en sån också. En högt uppsatt tjänsteman inom en stor kommun. Som var i den klassen och tyckte på så sätt. Faktiskt. De är många. Och vi såg i Oslo nu demonstranter kom från hela Norden. Och Sverige naturligtvis också. Men överföra det på ett parti bara. Det tycker jag är bedrövligt. Tyvärr så fortsätter ju då naturligtvis skjutningarna. Idag har det flera skjutningar. Gävle. Var en handgranat på något ställe. Ja, skjutningen var i Partille faktiskt. Det är min dotterbor. Det närmar sig min egen släkt. Och det är skrämmande. Man måste ta tag i det. Och ändå går många inom polisen mot det här med visitationszoner. Som är en möjlighet att plocka av dem vapen. Där man kollar alla. Och hur tror ni att man ska kunna plocka ut rätt personer hela tiden?
De går väl inte att annonsera att de har vapen. Alltså måste man ta alla. Och den som är oskyldig som inte har någon vapen är väl inget problem. Men då är integriteten viktigare än att sätta åt de kriminella. Det är bara Sverige som kan vara på det sättet. Nej. Börja stenhårt med visitationszonerna först och främst. Det är nog det viktigaste. Faktiskt. Det är enda sättet att komma åt de här vapen som finns ute på samhället. De inte kan vara säkra att de inte blir av med vapnet om de är ute. Då kommer de att vara mer försiktiga. Det tror jag löser. Jag är gärna militär. Och jag är fortfarande för att man ska hyra in fängelseplatser i andra länder. Det tycker jag självklart. Ett bra förslag som de håller på är att inte ge några bidrag nu till de här länderna som inte tar emot sina egna medborgare. Det är allt för många. Inga bidrag. Till och med Ryssland får bidrag idag. Det är inte klokt. De pengarna kunde gå till de uteliggarna i både Stockholm och Göteborg. Men det är ingen som tänker på dem naturligtvis. De här som håller på och opponerar sig är det sådana som tillhör olika organisationer som lever på det här och har bra betalt. Precis som något älge så förser de sig själva. Ja, har vi några... Ja, vi har fått in en del frågor här. Jag tänkte att folk också tips om Halloween på USA nu. Vi har en stor satsning på det. Så jag hoppas att ni kommer till helgen och även de andra dagarna. Det finns på nätet, gå in där. Alla länkar finns under videon. Ja. Arbetslösheten ligger på 6,5%, men det är med sossarnas statligt finansierade arbeten. Utan det så är det säkert på över 20. Ja, det är klart det. Sossarna är det inte bara de som måste göra så. Det måste nog alla, och det såg vi nu på bensin. Håll inte på att dela upp folk så här. Vi ser ju i verkligheten när man ska sänka priser på bensin så blir det 1 krona istället för 10. Så det är inte bara de som... gör med saker och ting. Det gör politikerna allihopa. Tror du att de kommer göra mer åtgärder för att sänka priset ytterligare på bensin? Nej, det måste. Annars är det ett fruktansvärt svek om de inte gör det. Mika, Gardell springer iväg när islam tar över. Ja, men Gardell trodde jag hade flyttat till Kanada, han och Gio. De hade ju annonserat att det var så bra i Kanada. Det tycker jag att de ska flytta dit. Och hålla truten sen. De kan gärna vara där ett halvår, sen komma hem och sen se vad som har gjort. Sen kan vi lyssna på vad de säger. Sofie, sossarna gör som vanligt. Skyller på allt förutom dem själva. Det har tagit dem så många år att rasera och så försöker de få folk att tro att nya regeringen ska städa upp det på ett par veckor. Ja, jo, jag säger det. Folk är inte dumma, de går inte på dem igen. Jag menar det. Ansvaret egentligen har ju varit ett enda parti, Miljöpartiet. De var även med under under Moderaternas styre. Så att de har ju försökt oerhört mycket. Oerhört mycket. Att de är kvar som parti är ju ofattbart. Det fanns flera duktiga människor i partiet. Men det blev ju naturligtvis stockholmarna som tog över och bestämde allting. Och de är ju inte i verkligheten överhuvudtaget. Roland undrar vad du tror om årets upplaga av Villa Lidköping. Villa Lidköping kommer att vinna. Damerna är ett skämt, alltså. De vann med 25-0. Vad är det för jävla serie man har skapat genom damerna i bandy? Det är inte klokt. Men Villa som sagt var stor och starka. Och i Villa är faktiskt en bekant, en kille som jag jobbade med. Hans pappa var tränare i fotboll och proffsspelare i Italien. Kom igen och spelade i Skövde AIK där jag spelade ihop med honom. Han heter Selmosson. Hans son jobbade jag med i medeltidens värld. Han var ansvarig som kommunens representant. Men han hade inte med förslagen att göra. Och genomförandet att göra på något sätt. Han fick ta hand om skiten. Och naturligtvis när det blev kritik så var det han som fick gå. Som hade inte haft ett skit med besluten att göra. Nu är han vd faktiskt på Villa och han är grymt bra. Roger Selmosson. Kör hårt Roger. Du är en kanonkille. Vilket fotbollslag hejar du på?
Jag hejar på några stycken faktiskt. Jag är Degerfors, är ju IFK Göteborg, i och med att jag har bara mina grannar, Nisse Tidan, hans bror och hans son spelade, min morfar spelade där, så det blir IFK Göteborg. Jag gjorde Heja Blåbitt-låten en gång till dem. Jag gjorde mycket jippo ihop med dem faktiskt. Och, men det var på Torbjörn Nilssons tid. Glenn Hysén och de spelade på den sidan. Det var ju fantastiska killar. Svennis var tränare. Så att det blir dem, men det blir Degerfors också. Degerfors i mitt hjärta. Det är lilla samhället. Jätteklokt. Fantastiskt. Jag hoppas verkligen att de tar den sista poängen. Det ser ut som att Tyskland kommer att avkriminalisera cannabis. Vad har du för tankar kring det, Bert? Ja, det är lite dubbelt alltså faktiskt. Alltså. Jag tror att man får ner den svarta marknaden en hel del. Absolut. Jag vet inte de andra effekterna faktiskt. Anders vill att du tar upp mobbningen av Jimmy Åkesson /SD. Största partiet i högerblocket, men inte en ministerpost. Vad vi valt till när man ändå skiter i resultatet? Jo, men det har de ju struntat till länge i valresultatet. Så det, jag tror att han gör rätt när han testar lagom här nu. Etablissemanget är så starkt så det vinner man inte över, även om man får 48% av rösterna, kan jag garantera. Det går inte efter det. Så har det aldrig tillsatts någonsin. Så att jag tycker han gör rätt, Jimmy. Han får ändå igenom sin politik. Johan, skulle det vara bättre för Sverige om vi hade infört euro istället för kronan? Nej, jag tror inte det har någon så stor betydelse. Jag tror att det är bra med euro, hade varit i Sverige också, men jag tror vi är klart ganska bra ändå. Ja. Och som jag skrev i våra inlägg där på Facebook, så åker Bert till Teneriffa ikväll, så att vi kommer att köra förinspelat nu kommande 2 veckorna. Vi kommer släppa, ja, i alla fall minst 2 klipp i veckan. Så ja, jag kommer rapportera vad som hände i Spanien faktiskt. Det var ju där jag var en gång, precis när de stängde ner. Det var inte klokt egentligen. Ena dagen satt man i sin lägenhet och gick ut och käkade lunch och allt det där. Nästa dag fick man vara inne i lägenheten. Man blev instängd helt enkelt. Och på gatorna patrullerade polisen med högtalare. Och ropade på folk om de kom ut. Man fick bara gå och handla eventuell mat. Ta med sig till lägenheten. Är också medicin och liknande. Men det var allt. Annie Lööf och Bolund ska bort från svensk politik. De bedriver en politik som är samhällsfarlig. Ja, det måste jag säga. Det är synd att Annie hamnade där. Helt onödigt. Jag vet inte vilken strategi hon hade. Men hon hade någon strategi att hon skulle bli vågmästare och bestämma allt i Sverige. Tankar kring Anders Lindberg? Va? Anders Lindberg, vad har du för tankar? Anders Lindberg. Jag tar inte honom på allvar utavligt. Jag tror att han hittar negativt om han vill i allt. Det länge håll. Om vi så hade sänkt bensinpriset med 25 spänn så tror jag inte han hade varit nöjd ändå. Då hade det varit något annat skäl. Ja, Bert, det var de frågorna jag hade med mig idag. Vi fick en kommentar förut på tal om det. Du pratade om mediciner förut. Vi fick en kommentar om att tydligen så ville Börje Salmings dotter ta in ALS-mediciner från Kanada, men fick inte det för att det inte är tillåtet här. Nej, men de håller på med sånt här hela tiden. Det är ju därför man köper på svarta marknaden mediciner som inte svenskarna godkänner. Så det är ju inte konstigt det här med Salming. Med hans medicin, det är inte klokt. Det finns en hel del mediciner. Jag har den killen som gjorde Spotify. Han är beroende av medicin som kostar 1 miljon för en enda tablett. Men han var det ett år i och för sig. Men svenska staten vägrar betala. Och nu har ju han pengar och kan betala. Men han till och med tvekar, han som har miljarder, att betala det själv. Det är ofattbart. Han är god för kanske 6-7 miljarder. De till och med snålar mot sig själva. Ja. Som sagt, Halloween på Ursan 3-15 november. Alla länkar har ni i beskrivningen. Följ oss på våra sociala medier så ni inte missar några nya klipp. Om ni nu vill spara pengar så ska ni titta på Rullebo-konceptet. Vi har en hel del som kommer och köper faktiskt. Vi sålde igår, sålde vi en till en dag.
och ska ha den på sin gård. De har upptäckt att det är ganska billigt levande. Jag såg också att en familj som hade sålt av allt och flyttat till Bromolla camping. Och för att klara kostnadsutvecklingen. Camping, har man friheten? Om man har en relativt stor camping så finns ju i stort sett allting. Så att jag tror att campingen blir ett bra alternativ för de som inte har så mycket pengar. Så att man bara kan slänga ut på allt. Allt den här kostnadsökningen som har skett. Jag tror att det är jättebra. Och jag ska få besök nu. Landshövdingen fick jag ju besked idag. Att Naturvårdsverkets chef, jag vill se vad han skrev. Det är en ny landshövding, en moderat som verkar bra. Han är aktiv i alla fall. Nu ska vi se vad han skrev, landshövdingens sekreterare här. De skulle efter den 14 november kommer avdelningsdirektören Johanna Jareflo, landshövdingens sekreterare, som säger att Sven Svedberg heter han, naturvårdsavdelningen. Sven Svedberg kommer att på besök förklara det här med strandskyddet som är fruktansvärt överdrivet. De kan ha strandskydd i de stora områdena som Stockholm, Göteborg och allt det där. Men på landsbygden, i glesbygd, är det ju helt idiotiskt. Det är ju hemma och inte kunna konkurrera på lika villkor. För att de här som finns då, till exempel Bohuslän, de har ju redan byggt i vattnet i stort sett. Och överallt i Göteborg och skärgården. Så det slår ju helt fel det här alltså. Det är några nyrika då som har fått möjligheten i de stora städerna att bygga. Men det är inte speciellt många som man kan irritera sig på. Jag förstår inte vad man irriterar sig på, de här som satsar stora pengar och bygger och sätter igång samhället med jobb och så vidare. Jag förstår inte det. Det är jättebra om man gör av med sina pengar. Jag skulle välkomna dem direkt. Men som sagt, det finns lite hopp. Och man jobbar på det här med skyddet, strandskyddet, som är så överdrivet så intressant. Det är 300 meter. Men däremot en parkeringsplats som ligger vid vattnet inne i stan, där man kan ställa upp sina husbilar, det är inga problem. Det kan man göra. Ni förstår, det är likadant som många andra beslut inom det statliga kommunala. Det går ju tvärs emot deras eget tänkande. Ja, men vi hälsar väl alla välkomna till det här, den soffan om 14 dagar. Men nu kommer jag sända ifrån Spanien och berätta lite om Spanien, hur läget är, vad det kostar bensinen och diesel och så vidare. Och så få in lite sånt också. Jag kommer naturligtvis kolla Sverige, vad händer där? Självklart, varje dag. Och Ursan som sagt var öppet och det kommer faktiskt en del folk på helgerna och det tycker jag är trevligt. Och vi har inte höjt priserna heller för att vi försöker förstå situationen i Sverige att vi ska hålla igen med prisökningar. Inte som i Norrtälje. Norrtälje kommer att bli den mest negativa formen som har funnits i svensk historia när det gäller löneökning. Det är värre än riksdagen till och med. Hej då. Det kostar 16 kronor litern i Polen, på tal om det. 16 liter? Ja, det är ungefär det man skulle ligga på i Sverige. 17-18 kronor. Jag förstår inte vad det är för skillnad faktiskt. För utgångspunkten är ju i alla fall vad oljan kostar och sen behandlingen av den. Nej, jag förstår inte vad det är. Det är skatter, det är klart. Men då borde vi kunna åtgärda det också. Då kan ju inte EU hålla på och bromsa om de har det priset där. Så att jag tror inte på det här.